Vi gaminggrannar åker hem till er för att kolla in era tv-spelsamlingar. Häng med oss på resan, för nu kör vi! Ja, när vi skulle börja filma här hemma hos Anna så undrar jag vilket skåp vi skulle börja med. Och hon svarar Megaman-skåpen. Och då frågar jag, men det är ju två skåp. Men vad jag hade missat är ju att det här är Rockman-skåpet. Det är de japanska spelen. Så ja, redan här märker man att Sanna är några grader över mig i Megaman. Och Rockman-samlandet. Rockman Collection, säger att du har. Ja, precis. Är den oöppnad? Ja, spelen är oöppnade. Ja. Playstation 1, va, eller hur? Ja, precis. De släpptes ju Megaman 1-6 på Playstation 1. Och där har de har lagt in lite ny musik och ja, just det. Ja, jag tror de har ändrat svårighetsgraden lite och sådär också. Men ja, men definitivt svårare. Ja, de är svårare. Det är nästan omöjligt det där på Mega Man 2 att ta sig igenom Quickmans bana med. Ja, just det, Ja, men det stämmer nog. Den är nog på difficult standardinställningen. Ja, ännu svårare. Ännu svårare, tror jag. Ja. Och så fick man med, det var i samband med att Rockman X7 släpptes. Så då ligger det här i lådan också tillsammans med lite pins och grejer och. Ja, pinsen kan man se där uppe i hålet. Precis. Och sen, vad är det för något som står här till höger om E-Tank, Rockman-grejer? Ja, det är de här. Ja, det är musikskivorna, ja. Ja, exakt. Men, de köpte du på en Retro Gathering, va? En av den köpte jag där, ja. Den första. För de här höll jag ju på en Retro Gathering. Den här höll du i. Ja, och då, den köpte jag. Ja, för då var ja, just det. För han bara, den här ska Sanna ha. Jag bara, det måste vara en mini-CD den här då. Typ ja, exakt. GameCube, man kan lyssna på skiva. Mig storlek. Datorn, tror jag. Ja, just det. Mm. Skitsnygg är ju. Och den här är en tröja i den här E-tanken. Jaha. Och sen är det en läsk. E-tank-läsken. Ja, just det. Och här är till PSP-spelet då, eller? Nej, det är också musik. Ja, men jag tänker, är det... Aha. Ja, det är lite, det, lite blandat kanske. Ja, jag kommer inte ihåg. Jag har koll på såna Rockman. Är det inte lite från att den är just... Den som gjorde spelet gillar rock? Eller ja, precis. Tänker jag fel då? Eller är det inte något sånt? Ja, det är ju Rockman. Och hon heter ju Roll. Det blir ju Rock'n'Roll. Just det. Och Blues. Blues, ja, ja, precis. Så det blir ju... De är så fyndiga där. Jag lägger dem där, får du fixa dem sen. Precis. De här kommer jag ihåg att jag suttit på eBay också. Det är soundtracks. Ja, inte redan det. Jo, stämmer bra där. Där är ju Megaman 1-6. De är ju så ruskigt snygga de här. Och så är det ju... Och där är ju X-6 då. Mm, det är riktigt bra musik. Ja, Megaman X har ju ett av världens bästa soundtrack. Ja, rakt igenom alla X-spel är bra. Ja. Och massa gubbar. Ja, de gillar jag. Väldigt charmiga. Blizzard Man. Ja. Har du koll på det här, Sanna? När man varvar Megaman, var det 5 eller 6 du och jag varvar, Andreas? Vilket spel är han snögubben med? Ja, det är, i sexan så är det typ Pelle... Svensson och sånt där. Någon svensk namn efter texterna. Jaha, nej, det har jag inte tänkt på. Ja, det är... I sexan? Jag tror det är sexan, för det spelar ju du och jag. Ja, jag får med råd att spelet snögubben var med här i. Vilket, ja, men det är ju sexan här, ja. Det kanske vi får visa här då, på något sätt. I... Ja, det fotar vi när vi gjorde det sist. Så ja. Det kan vi säkert hitta någonstans. Super Famicom-spelen är ju vrålsnygga också. Verkligen. Det är de ju alltid. Mega Man X3 japanskt. Den är och lika... X6 tycker jag om omslaget. Ja. Oh, jäklar. Helt underbart. Vad heter det? Mega Man X3 till japanska SNES. Är den också lika ovanlig, eller? Nej, den är ganska vanlig faktiskt. Ja. Vad är det här då? Ja, vi har någonting annat här bakom. Ja, den ser lite piratig ut, tycker jag. Nej, det är... till Super Comboy heter den, tror jag. Super Comboy. Det är koreansk, tror jag, det är. Jaha, shit. Och det är original faktiskt. Coolt. Men det ser ut att ha Mega Man X-färgerna, man ser det här blåa, gröna... Man kollar på sidan. Ja, och sen är det Mega Man X3 och sen är det ju... Ja, precis. Där har vi den färgen. Från sidan skulle det kunna se ut som Mega Man X1, om man säger så. Exakt. Fast, ja, den har ju lite mer turkosig. Okej, sådär. Okej, jag var inte riktigt där. Sen ser jag här också. Om vi går ner ett snäpp till så är ju alla Rockman Famicom-spelen. Och de är ju supercharmiga hela bunten. Verkligen. Men, de här... Ja, det är såna här hemmagjorda boxar. Ja, det är ja. Ja. För ja, Mega Man 9 och Rockman 9-10, de finns på Xbox Live Arcade, de finns på Virtual Console, eller vad heter de? Är det WiiWare? Ja. Och de finns på PlayStation Network. Så det är ju ingenting som finns i box. Men så det är, ja, vart hittar man dem? Jag köpte dem på eBay. Ja, det är någon som har gjort dem i stort sett. Jag tycker de är snygga. Ja, det är precis, de fyller ju upp hyllan jättebra. Så.
Och så just det, Rockman World där, ja. Det är och det har vi lärt oss även Mega Man 1 då till Game Boy. Precis. Ja, precis, hela World-serien. Vad är det här för någonting då? Ja, det är något med godis i. Får vi smaka? Ja, det ser man inte någonstans. Men det är som små kakor, tror jag att det är. Jaha, spännande. Sådär. Det bara ligger grejer. Ja, det tål ju att säga en gång till, Sanna. Din samling är ju helt otrolig, alltså. Jäklar. Och sen här nere, ja, det är hur mycket japanska. Här! Det här vet jag du och jag snackade om när vi träffades på någon mässa också. Ja, just det. Du köpte ditt före mig, vet jag. Ja, för det här var det någon som tipsade om. Det här är alltså Rockman & Four till Wonderswan. Och om jag får stått det hela... En bärbar konsol, eller hur, Andreas? Ja. Kan berätta lite så. Precis, ja, men precis. Och det är en svartvit konsol så här. Mm. Om jag har förstått det hela rätt så ska ju det här vara ett helt eget spel också. Det är också. Ett eget, ja, spel, ja. Det är ganska kul faktiskt. För, ja, du har spelat det på Wonderswan och allting, ja. För Rockman & Four som är Super Famicom versionen utav Mega Man & Bass som kom till Game Boy Advance. Ja, den har vi ju kunnat spela här i Europa då på Game Boy Advance. Men den här fick jag tips av på ett forum att det fanns på eBay för $20. Mm. Och när jag köpte den här, det var då jag kände att min Mega Man samling typ var mer eller mindre komplett, för att det här hade jag jagat så jäkla. Det kommer jag ihåg. Så det var tack vare att jag köpte den här så tappar jag gnistan i mitt Mega Man samling. Okej, det där är ganska vanligt visserligen. Okej, ja, den ganska ofta. Jag såg den för $10, Andreas, här igår faktiskt. Aha. Ja, Sanna, du har tagit fram någon skolåda här. Vad gömmer sig i den är ju frågan. Ja, det ska vi se här. Någonting ömtåligt i alla fall kan vi ju konstatera. Ska jag hålla i något? Ska jag bara säga till? Jag kan hålla i lådan. Det är så mycket bubbelplast så det är omöjligt att se vad den ens gömmer sig. Inte alls nu tycker jag. Jäklar. Den är ganska ful. Nej! Yeah. Yeah! Men den är ovanlig. Officiell då, självklart. Ja, precis. Och sen har jag fått den signerad av han som har wow, designat själva gubben. Ah, cool. Och köpt den av honom faktiskt, så det är lite roligt. Coolt. Kan det stå så, eller är det? Den, ja, står, ja, ganska instabilt. Jag tänkte, borde man ha någonting så att den kan. Vad heter det? Sån här häftmassa. Nej, men den är lite kul att ha. Framförallt att det är den enda som är signerad. Ja, ah, cool. Jag bad honom att signera den innan han skickade. Ja, cool. Riktigt snygg. Ja. Här såg jag någonting mer som jag... Alltså, ibland ser man grejer som man ska köpa. Och så gör man det inte. Och så vet jag inte hur jobbigt det får tag på. Oj, oj. Okay. Det här är Power Battles 1 och 2 på PlayStation 2. De här fighting-spelen. Och den här skivan vill jag minnas att PlayAsia sålde för ingenting. Ja. Var det där du köpte den? Ganska dyra. Ja. Köpte du din på PlayAsia eller? Nej, det gjorde jag inte. Nej, jag köpte min ganska nyligen. För det var typ så här $15 spel deal of the week och jag bara nej, jag behöver inte den. Nej. Och nu kommer man aldrig få tag på den för ett vettigt pris längre. Nej, det är ganska svårt. Den är med på lite samlingsskivor i alla fall, eller hur? Collections. Ja, på den här Mega Man Collection till... Ja, de som står här. Anniversary. Nu river jag mega grejer, vet du. Här nere har vi... Är det Legends vi ser där nere, eller? Nej, det är X3 och de i PAL. Eller vad säger jag, Mega Man 8 lite blandat där. Ja, just det. Ja. Ja, och här har vi dem som vi nämnde förut också, va? Just det. Som är i boxen. De är jäkligt snygga. Den här stora Rockman Collection vi hade där framme. Ah. Här är ju de Mega Man-spelen då. Jäklar vad snygga. Ja, så de finns ju alla sex där såklart. Och jag har inplastade exemplar på väg. Från VGA faktiskt. Ja, ABBA alla sex. Nej, inte på alla sex, det är 3 eller 4 av dem. Så undrar jag, vad är det de här svarta? Är det antagligen Mega Man guider och liknande, eller? Ja, precis. Det får, stämmer. Får vi kolla lite, eller? Ja. Jag ska hoppas att jag inte förstör någonting mer här nu. Du är redan skyldig henne $100. Just det. Fingeravtryck på plasten. Vi tar någonting här bara. Åh, jäklar vad grejer. Och det är alla de här har en sån här grejer. Ja, för det finns ju serietidningar och det finns manger och det finns väl allt möjligt. Och guider uppenbarligen då. Ja, precis.
De här är otroligt fina. De där, ja, ja. Ja. De där är extremt fina. Osh. Mega Man X Official Complete Works. Duktar ut lite här ser vi också på. Ja, jäklar. Öppna lite Andreas. Nej, det vågar jag inte. Jo då. Det har fått tillåtelse. Nu är den bläddrad i för första gången. Nej. Ja, den här kan jag tänka att jag sitter och kollar i. Den här, ja, men nu känner de här har jag spanat på också. Nu när jag öppnar den. Otroligt fina. Ja. Oj, oj, oj. Snyggt. Hmm. Wow. Och sen X också. Det där var Mega Man. Ja, just det. Ja, ja, och den är... Jo, för de här. Ja, nu känner jag mycket väl igen dem. Men du samlar på allt sånt där runt omkring också, Sanna, eller? Det är ja, gubbar, guider och tidningar. Rensa ut lite av guiderna och det. Ja, men det är spelen du fokuserar på, om man ja, säger så. Ja, precis. Spel annars... och gubbar och... Som vi brukar säga, man måste ju nästan begränsa sig något så när. Ja, jag känner det. Annars är det lätt att det eskalerar. men nu har vi rotat bland nästan alla dina Mega Man och Rockman-spelare. Vart är pärlan? Pärlan? Den har vi på ett annat ställe. har vi tittat på den redan? Eller är det gömd ett skåp? Eller är det någonting du vill visa? Eller? Ja, jag kan visa den. Ja, vi får ju ta kronan på verket helt enkelt. Precis. Sanna, vad ser vi här framför oss? Här har vi den här Mega Man-serien. Den är ny, kommer nya nummer varje månad, tror jag. Ja, är den fortgående? Den löper nu alltså? Precis. Jaha, coolt. Den här är mycket. Så jag köper varje månad när den kommer ut. Då är frågan, köper du två exemplar för att läsa ett och plasta in ett? Jag köper faktiskt bara ett exemplar, men ibland så finns det två varianter. Ja. Med olika omslag. Och ja, brukar har du jag köpa. Exempel på här, rakt upp och ner? Här, 9-9 står det på bägge två här. Och det är sjukt snygg framsida på allihopa här alltså. Är det här samma? Kan det vara? Det kan det nog vara. 9-9. Ja, precis. Med två olika omslag. De ser inte så tjocka ut. Nej, kan det vara 10 sidor nästan typ här? Ja, lite mer är det väl. Och de... Ja. De är roliga att läsa också. Men är det som han slåss mot robotar och Dr. Wily där och finner grejer och oj, oj, oj. Blandar de, är det bara vanliga Mega Man Original-serien? Det är bara liksom, original, ja. Och man ser ju överallt, är det ju Pharaoh Man och Crash Man och Elec Man och... Ja, de är ju ruskigt snygga. Vad kostar en sån här? Ja, det står ju på, $3. Jag brukar bli ungefär 50 kronor med frakt. Ja, ja, men det är... Shit alltså. Ja. Kul att de släpps just nu också. Ja. Verkligen. Ja, han fick ju lite uppsving i och med Mega Man 9 där, känns det som. Precis. Cloudy, Evil Mega Man. Skitläckra sådana. Mm. Det första jag lade märke till när vi kom in här var de här fina Lego-gubbarna. Jag trodde nästan var pärplattor när jag såg det på långt håll direkt. Men det här är ju Lego alltså. Och de här har du gjort själv. Ja. Det är knappt som man vågar ta i det här heller alltså. Men riktigt snygga. Riktigt snygga. Lite inspiration till er. Där hemma. Ja. De börjar bygga med Lego då. Vi får ju ta fram Tango där också. Den här katten, ja, där är katten. Så söt. Ja, det ska vi se. Ja, det är bäst annat att ta den. Den är riktigt fin alltså. Mm. Cool. Ja, men det är coolt att jag har gjort den där alltså. Ja. Är det liksom fler på G eller? Jag kommer nog göra lite fler gubbar. Ja. Problemet är att de tar ganska mycket plats. Ja, och den här bara bam! Jag sa att det är inte värt att ha en katt hemma, en levande katt så att säga. Precis. Hoppar upp i fönstret. Och så är det en hel del pärlplattor också. Ja men precis, lite pärlplattor också. Där bakom här till exempel är den största. Ja just det är från Boss. Det är från Mega Man. Ja precis, i bossfighten där när man möter sin skugga. Precis. Det är väldigt charmigt de här färgerna i bakgrunden här faktiskt. Jag måste säga de här legogubbarna är riktigt snygga. Jag har faktiskt nog inte sett någon som har gjort av tv-spels figurer innan. Men vi talar om figurer. Ja, det finns ju en del av detta. Kan man börja här då? Här ser ju inte vara någonting av samma serie. I samma serie, precis. Det finns 5 stycken gubbar i den serien. Mm. Men det här är sånt som du inte öppnar upp så att säga. Exakt. Mm. Det är alla från Mega Man 1 finns ser här va? Det är, vet du, Gutsman och det är ju... Elec Man... Nej, det är Mega Man 2 ser jag. Nej, Mega Man 3 är det ju. Ja, precis. Shadowman, nej, vänta. Shadowman. Shadowman. Ja, det står där. Vart då? Det står där under. Ja, där står det. Precis, ja, just det. Men visst var du några öppnade här va? Ja, lite kan vi kolla här. Här står lite och vi hittar ju någon... snygga alltså. Någon extremt... Oj. Den Mega Man-gubben har ju du, Andreas, vet jag. Ja, den fick lite julklapp ut och ger det. Ja, just det. Den här som står bakom här, den där blåa i ansiktet där, jag vet inte.
Vad har hänt med han? Det känns inte riktigt som det. Det som en smurf. Och här har vi de här. Det här är officiella grejer, va? Det snackade om dem förut. Energidricka. Mm. Fyndigt. E-tank. Och här en liten... Det är en mobilsmycke, va? Eller? Ja, det kanske man typ. Kan ha det som. Jag tror det när det är sån här. Det går tillsammans med någon av de här gubbarna. Den är officiella, alltså. Det är en äkta grej, liksom. Ja. Men du, vad är det här då? Jag måste ju ta fram också. Mega Man X-controller. Precis, det är en GameCube-kontroll. Wow. Snygg. Aldrig öppnad, antar jag. Jo, det är den faktiskt. Ja. Den är snygg. Men det här är mest sånt där, alltså... Det är eBay och så du handlar på också. Ja, det stämmer. Ja, men det är sånt där som kommer nytt hela tiden, va? Precis. Ja, så att du utökar med gubbar och grejer. Ja, snygg. Vilken är den häftigaste Mega Man-bossen? Jag tycker nog Elec-Man gillar jag. Det är Elec-Man, vad ska man säga? Elec-Man. Nu får vi här gör någon snygg sån här... när man väljer den liksom. Ja, precis. Och musiken är på Elec-Man. Den här måste vi visa också. Radiostyrda bilen där. Yeah. Det är sånt. Och det fantastiska Mario Kart Mega Man. Mega Man Race. Single, heter det? Ja, precis. Ja. Mega Man Battle and Chase. Battle and Chase, ja. Och om inte jag minns fel så är det första spelet du kan spela Proto Man i. Ja, det stämmer nog. För du, ja, i och med att du kan spela hans kort. 90 plus där också. Och det är riktigt bra. Vad är det för avarg? Ja, det är han, provet han. Bass hund, eller? Ja, Fort Bass, precis. Mm. Ja, just det, precis. Jag vet inte vad den hunden heter. Och den här är det också. Pharaoh Man. Pharaoh Man. Nu har vi rotat bland Mega Man och Rockman. Jag har väldigt lite spel. Jag har kollat på serietidningar, hållit i musik, fodral och allt möjligt. Men jag vill ju såklart veta, Sanna, pärlan i samlingen. Ja. Vart är den? Den står inte i skåpen så mycket. Nej, den står lite gömd här. Jag ser Emily har det här nyfiken smiley. Och den har jag då valt eftersom jag tycker det är det bästa spelet i hela serien. Injömt ända in i hörnet. Mint Mega Man 1. Jäklar. Men det är oöppnat, ospelat. Ja, det är nytt, men det har öppnats. Ja. Därför är den inte graded, om man säger så. Exakt. Jag måste bara flika in här hur fantastiskt mycket snyggare omslag Europa fick än USA. Vad hände i USA liksom? Det undrar man. Alltså, det är fruktansvärt egentligen. Men det är så fult utsidan... att det blir snyggt, tycker jag. Ja, den ja. Men den utsidan är ju så snygg. Man ser Dr. Willy där i bakgrunden och sådär också. Där. För liksom om man jämför med Mega Man 2 där så har de ju... Alltså armkanonen är ju helt... Ja, det är inte Mega Man egentligen. Nej. Utan det där är ju Mega Man. Det är verkligen Mega Man. I tights. Ja, nej, tack så mycket Sanna. Det var fantastiskt kul att se allting här. Sen har vi de andra nästspelen här. Mega Man. Och det här är ju ett Mega Man 5. Helt nytt. Den är också ovanlig idag, va? Eller hur? Ja. I svensk. Jag tror att de flesta skulle nog ta det här om de fick välja ett att spela. Snygg. Sen ser jag här. Kan vi flika in för de som inte har koll på det också? Förklarar du helt enkelt vad det här är? Varför är det en NES-kartong med Mega Man 9 på? Ja, det är ju musik i. Det är en kassett, vanlig NES-kassett i den här som innehåller en skiva med lite information om spelet. Precis. NES-kassetten är bara ett fodral egentligen till skivan. Precis. Precis. Men så har de ju liksom, ja, det är ju en NES-box med en falsk prislapp på framsidan. Ja, vad coolt. Så har vi prissatt också. Ja. Det här kommer ju bara till Xbox Live Arcade och PS Store och de här. WiiWare. Vad tycker du om de nya då, Mega Man då? Jag gillar 9 och 10. Verkligen. Ja, 9 är jättebra. De är jättebra. Är det 10, David, som du har spelat igenom utan att du träffat en enda gång? Jag har tagit alla tjejer med sig både 9 och 10 faktiskt. Allihopa. Ja, jag är lite nöjd med den faktiskt. Nötter som fan gjorde jag. Ja. Ja, Sanna, du hade så mycket grejer så vi kör så här. Det blir en Mega Man del. Ja. Vi avbryter här och vi kollar vidare i det här skåpet i nästa del. Här ser vi... Det finns så mycket fint här också så vi känner vi kan liksom inte bara skuffa undan det. Så det här behöver sin tid också. Ja. Så vi bryter här. Ja. Vi är helt tvungna. Vi borde höra någon rast också. Lite vatten. Återhämta oss.
Men nästa del kör vi vidare i skåpet här. Ha det bra allihopa. Peace. Vill du börja i det här skåpet eller det här skåpet? Vilket är bäst tycker du? Jag tycker det här är Mega Man, utan med den. Han är Rockman. Det här hade jag tänkt på. Du sa det så. Andreas. Ja, varsågod.